Uppgift nummer 19. För funktionen f gäller att har vi f av x är lika med x upphöjt till 3. Subtraher med 3x upphöjt till 2. Okej. Bestäm funktionens största och minsta värde i intervallet. Negativ är mellan, x är mellan, negativ 1 och 3. Så vi ska testa x är lika med negativ 1. X är lika med 3. Eller inte testa. Leta efter y-värde på dem. Okej. Så. Men vi behöver extrempunkterna. Eller extrempunkternas x-värde. F'x. Är lika med 3x upphöjt till 2. Så prövar vi 6x. Det är lite svårt med de ordet. Matematiska ordet. Så när det är lika med 0 så har vi 3x upphöjt till 2. Så tar vi 6x är lika med 0. Då har vi 3x som är gemensam faktor. Så har vi x subtraherar med 2 är lika med 0. Så har vi x av 1 är lika med 0. Och x av 2 är lika med, den här blir 2. Därför den ska vara lika med 0 också, den här. Okej? Så vi ska leta efter y-värde när x är 0 och när x är 2. Nu ska vi börja när x är lika med negativ 1. Så f av negativ 1 är lika med negativ 1 upphöjt till 3. Så tar jag med 3 multiplicerar med negativ 1 upphöjt till 2. Så har vi negativ 1. Så tar vi 3. Så har vi negativ 4. Så har vi negativ 1 och negativ 4. En punkt. F av 3. Så har vi 3 upphöjt till 3. Så tar vi 3 multiplicerar med 3 upphöjt till 2. Det är 27. Så tar vi 27. Så har vi 3 och 0. Då tittar vi på f av 0. Så det är också 0. 0 och 0. Det kan inte vara. F av 3. 27. Jo, 27. 27, 27. Det är 0. Aha, den går ju. Ja. Den går där också. Okej. F av 2. Lika med. 2 upphöjt till 3, så tar jag med 3 multiplicerar med 2 upphöjt till 2. Så har vi 8, så tar jag med, vad blir det? 12. Så får vi negativ 4 också. Så har vi 2 och negativ 4. Vad är frågan? Största och minsta värde. Så största värde. Är 0 och minsta värde är negativ 4.